starta galopp med ytterskänken och ska rida slutor, då vill jag nästan gärna gå in i galopp bra. Det tycker jag är ett större problem, så alla system har ju sina för- och nackdelar. Du gör det tekniskt bra. Sen du kan inverka lite mer på framdelen med innerskänken, så du får lite mer flyt i bogrörelsen under sidväst. Så ingen ledande yttertygel utan via skänken. Så bara en neutral med yttertygel. Sidväst. Stor häst efter Marvin. Svart. Har väl varit lite avstor, har inte det? Bra ridet. Så hon är säkert bara inriden. Ja, ännu mer. Liksom som 4. Lite mer. Det är väl egentligen det största laget för mig. Hon är säkert Det är sidväst för att de galopperar och bryter av. Okej. Men jag undrar om inte han lämnar ganska stort Marvin. Ja, men kan han liksom ändå i grunden. Det var bra. Alltså Då lämnar vi in på volten, sänken lite grann i form. Bra. Han vill gå till galopparbete sen. Bra fattning. Jobba på fyrkant. Du kan höja halsen lite grann och krypa ner lite för långt. När du är på långsidan gör små tempoväxlingar, ett längre steg. Du vill att du gör en kicksignal från ytterskänken och det längre steg. Inte jobba med sitsen. Du behöver liksom att driva och rida där med sitsen och höjer handen samtidigt. Då blir det som en tränsad lyktstolpe, va? Liksom en tekanna i halsen och låg rygg. Öppna bäcken till sitt kvar lite grann, men så längre språng på ytterskänken, kicka den. Där kom det. Bra. Och så slut lite med överskänken, så kortar du steg. Bra. Och ett längre språng in. Så har ju kicksignalen som använder den. Bra. Gör du jättebra, Gun. Lite långsam takt. Kicksignal. En gång till. En gång. Där, bra, klappa. Ja. Så sluta över på. Fin där. Så länge kvar. Bra. Jättebra. På långsidan planerar en övergång till trav. Längre trav. Liten kick med ytterskänken. Liten kick. Ja. Så kort steg. Inte på slut och bäcken. Lite kick av backen. Ja, kick med ytterskänken långsidan. Ja, kort steg. Slut på övergången. In. Ner en övergång till halv. Fint. Och den fritygen så stilla fritygen. Sluta med skänken och öppna bäcknet så den inte går bakåt. Kicka den med skänken. Nej, den ska inte gå framåt, den ska stå still. Och klappa den. Sluta med skänken. Så fort hon är liksom på väg och så lätta på sitten och så stilla. Och fri tygen. Fri tygen. Nej, hon får inte röra sig. Hon får inte röra sig för den fria tygen. Nu kan du sluta på fri tygen.